Kortfilm, materia och aggregationsformer. Jag heter Niklas Starén och är lärare på Helsing gymnasiet i Bollnäs. Det här är alltså en kortfilm. Men vad menar jag med kortfilmer? Jo, mina kortfilmer är max 10 minuter långa och fokuserar på det viktigaste. Men ni som vill lära er mycket mer bör även se de längre filmerna som jag har gjort. För i de längre filmerna så förklarar jag allting lite utförligare, tar upp lite fler saker och har ofta med flera exempeluppgifter med fullständiga lösningar. Med det sagt så tycker jag vi kör igång den här genomgången. Först tänkte jag förklara vad materia är. Och materia är egentligen allting som vi ser omkring oss. Och allt som är uppbyggt av atomer kallas för materia. Materia kännetecknas också av att det har massa och volym. Ljus till exempel räknas inte som materia, för det är inte uppbyggt av atomer och det har inte någon massa. Ljus består ju av en typ av partiklar som heter fotoner och de har ingen massa. Materia kan i normala fall anta tre typer av aggregationsformer, fast, flytande och gas. Här har vi en ganska bra översiktsbild som visar hur vi kan dela in materia. Materian kan delas in i rena ämnen och i blandningar. Rena ämnen består av bara liksom ett enda ämne. Det är liksom inte blandat med någonting annat. Till exempel om vi har en flaska med glykol, då är det bara ämnet glykol i flaskan. Blandning, ja men det är olika ämnen som är blandade med varandra. Om vi har kylarvätska till exempel i en bil, ja men då är det glykol plus vatten som var blandat ihop för att få kylarvätska. Blandningar kan i sin tur delas in i homogena blandningar och heterogena blandningar. Homogena blandningar, ja då kan vi inte urskilja de olika komponenterna. Det ser likadant ut överallt. Har vi kylarvätska, ja inte kan vi peka ut exakt vart glykolmolekylen är och vart vattenmolekylen är, utan det är liksom en homogen blandning. En heterogen blandning däremot, men då kan vi peka ut de olika ämnena, vi kan se dem med blotta ögat. Till exempel matolja i vatten eller sand i vatten eller bergarten granit till exempel. Ja, men då kan vi se de olika beståndsdelarna. Rena ämnen kan sedan delas in i grundämnen och kemiska föreningar. Grundämnen är uppbyggda av enbart en typ av atom eller atomslag. Har vi grundämnet järn till exempel, om det är bara järnatomer som ingår. Har vi grundämnet guld så är det bara guldatomer. Grundämnet syre innehåller bara syreatomer. Kemiska föreningar är uppbyggda av olika typer av atomer eller atomslag. Har vi vatten så ingår det både väteatomer och syreatomer. En vattenmolekyl består av två väte och ett syre som sitter bundna till varandra och skapar en kemisk förening. Har vi koldioxid, ja men då är det både kol och syreatomer som binder till varandra. Grundämnen kan vi dela in i metaller, halvmetaller och icke-metaller. De här är bra på att avge elektroner, bra på att leda ström, bra på att leda värme, har metallglans. Icke-metallerna är bra på att ta upp elektroner. De har inte så bra värmeledande egenskaper om man jämför med metaller och de kan inte leda ström. Halvmetaller, de är någonstans mitt emellan här. Brukar vara lite sämre metaller på att leda ström, men de kan göra det. Kemiska föreningar kan vi dela in i jonföreningar och molekylföreningar. Jonföreningar är uppbyggda av joner. Molekylföreningar är uppbyggda av molekyler. Och varje molekyl liksom består av atomer av olika typer som sitter ihop med varandra. Lite kortfattat. Materia kan förekomma i olika aggregationsformer. De tre vanliga aggregationsformerna som förekommer naturligt här på jorden, det är fast ämne, som också kan kallas för fast form eller fast fas. Vätska, som vi kan kalla också för flytande form eller flytande fas eller vätskfas. Och så har vi gas, som vi också kan kalla för gasform eller gasfas. Det är liksom de tre vanliga formerna. Sen har vi också plasma. Det förekommer inte naturligt på jorden, men däremot i stjärnorna så är det väldigt vanligt med den aggregationsformen. Och jag ska försöka förklara den här bilden. Om vi börjar med fast ämne så tänker vi oss vatten. Om vi har vatten liksom i fast form. Ja, det är ju is. Och då har vi vattenmolekyler. Alla de här motsvarar vattenmolekyler. Och har vi det liksom i fast form, då har vi bindningar mellan alla de här vattenmolekylerna. Varje enskild vattenmolekyl sitter på en bestämd position och binder till andra vattenmolekyler.
På den här axeln så har vi temperaturen. Och om vi har ett fast ämne och höjer temperaturen så kommer vi till slut nå smältpunkten. Och det som sker då är att molekylerna kan slita sig loss från varandra och börja röra sig i förhållande till varandra. Och då har vi fått en vätska eller fått ämnet i flytande form. I flytande form eller i vätskeform, då finns det fortfarande bindningar, men bindningar skapas, bindningar försvinner, bindningar skapas hela tiden. Så att de individuella vattenmolekylerna, eller vilket ämne vi nu pratar om, de kommer byta partner hela tiden. De binder till en partner, sen släpper de och så byter de till nästa, så att de rör sig omkring liksom. Därför upplever vi liksom att det flyter omkring allting. Skulle vi höja temperaturen ännu mer, ja, då kommer vi komma upp till kokpunkten här uppe. Och då kommer vätskan börja koka. Och då kommer vi få gas. Vi kommer få ämnet i gasform. Och vad har skett då? Jo, då har de fått så mycket energi i molekylerna att de sliter sig loss från varandra fullständigt. De här bindningarna som fanns här och framförallt här nere, ja, men de funkar inte längre. För att molekylerna vibrerar och åker omkring så pass mycket så att de har inte längre någon kontakt med varandra. Och då har vi fått ämnet i gasform. Skulle vi sen höja temperaturen ännu mer, då kommer gasen ioniseras. Och då kommer vi få nästa aggregationsform som kallas för plasma. Det som har skett då är att elektronerna har lossnat från atomkärnorna. Så att vi har fått en form av ioniserad gas. Så att det har blivit så hög temperatur så att elektronerna får så mycket energi så att de har liksom slitit sig loss från atomkärnan fullständigt. Så har vi fått liksom en blandning av elektroner och atomkärnor i den här gasen då. Det sista jag tänkte ta upp är fasövergångar. Och en fasövergång innebär att ett ämne byter aggregationsform. Eller byter fas, om man hellre vill prata om olika faser då. Ämnen kan byta aggregationsform genom att temperaturen och eller trycket förändras. Har vi ett fast ämne så kan det övergå till vätska, till en vätska, och den proceduren kallas för smältning. Höjer vi temperaturen, ja men då kommer den börja smälta och då kommer vi få en vätska. Sänker vi temperaturen, ja men då kommer den övergå till ett fast ämne igen. Den processen kallas för stelning eller frysning. Har vi en vätska och höjer temperaturen ännu mer, och då kommer vi få en gas. Den proceduren kallas för förångning. Och förångning kan ske genom både kokning och avdunstning då. Däremot, om vi sänker temperaturen så kan gasen övergå till vätska. Och den proceduren kallas för kondensation. Att gasen kondenseras. Vissa ämnen kan också övergå från fast ämne direkt till gas och alltså hoppa över vätskefasen här. Och det kallas för sublimation. Och här är jod ett bra exempel då. Jod i fast form, värmer vi jod, ja men då kommer den sublimera till gasform direkt. Sänker vi temperaturen, då kan gas övergå till fast ämne direkt hos vissa ämnen. Och då kallas det för desublimation eller deposition. Har vi en gas och höjer temperaturen mycket, mycket mer, ja men då kan vi få en ionisering av gasen och då bildas det plasma. Plasman kan, om vi sänker temperaturen väldigt mycket, då, övergå i gasform. Då kallas det för deionisering. Det var allt för den här gången. Här har ni en länk till en mer omfattande film inom samma område, så vill ni lära er mer och förstå det här ännu bättre så klicka in på den och kolla lite extra. Ja, och vill ni ta del av alla filmer som jag har gjort så kan ni gå in på någon av mina två YouTube-kanaler.